Det här är lite Gotland-vibes skulle jag nästan säga. Det borde vara relativt lätt att hitta den här också. Jag måste säga, alltså när det är så här mindre städer, då är det plötsligt betydligt mycket lättare. Till skillnad från lite större städer, för att förstås finns det mycket mer att försöka hitta. I det här fallet, nu försöker jag dumförklara alla här, men här har vi ju då liksom vatten, otroligt lätt att hitta. Och så har vi någon slags räls här, skitlätt att hitta. Och sen det är en gata som går liksom upp. Så vi kan ju ganska snabbt zooma in på Ängelholm och bara hitta någonstans där det går, ja men typ här kanske skulle jag säga. Låt oss kika lite. Hunnabadet har vi här, enligt, om vi nu är rätt. Vi ska se hur det ser ut. Oh, spännande. Är det här två fyror? Eller nej, det är bara vanliga pelare. Okej, okay. Grön och röd. Just det, viktigt. Okej, okay, vi ska åka in här. Måste säga att det är väldigt vackert här i hamnen, eller vad man ska kalla det. Vad är det för trafik som går här? Jag vet inte vad det är. Okej, okay, det kanske var Skånetrafiken i och för sig. Den var grön. Vi gör så här, vi går tillbaka till start. Vi åker upp här. Ska se vad det är för gata, första gatan. Hotellvägen, hotellvägen. Ser ni där? Så då kan vi gå tillbaka till start. Och så är vi ju där. Nu borde vi få nästan en meter. Vi borde inte få mindre än så. Två. Vi fick 2 meter. Vi hade kunnat få 1 meter här. Eller 0 till med. Men vi fick 2. Känner mig jävligt besviken om jag ska vara ärlig. Skicka mig kärlek i chatten. Skriv en liten kommentar och säg: Douglas, det är okej.